Jan Ekman är chief konversionista och konverteringsexpert. Och för 6 år sedan startade han företaget Konversionista för att han var sur på saker som inte funkade på webben. Och han säger själv att så här 6 år senare är han fortfarande sur på saker som inte funkar på webben. Vi låter honom berätta mer. Välkommen John! Tack! Ja, det passar jättebra med den här musiken. Jag tycker jag sett den här sura, sköna stämningen så här på slutet av dagen. Först får ni lyssna på Niklas, en gubbe, och så kommer en annan nu sur gubbe här på slutet. Det är en perfekt avslutning på dagen. Och nu tänker jag så här, hade jag kunnat sitta med en öl här borta och strunta här. Ja, men jag tänkte i alla fall börja med att ställa den här frågan. Varför är vi här? Och ni kanske inte, ni hade inget annat val eller ni behövde en liksom dag borta från jobbet och e-posten och jag vet inte. Jag är i alla fall här därför att jag kom att tänka på en grej typ så här 6 år sedan, lite drygt sen faktiskt, 8-10 år sedan snarare. Och det var det att jag hade jobbat rätt mycket med att vrida på den här vänstra ratten som heter trafik. Det är som den trafik som vi då skickar till våra webbsajter, våra mobila sajter, våra appar och vad det nu kan vara för någonting. Och den har vi liksom dragit i botten här. Jag vet inte, man kan inte lysa med den här. Nej. Men i botten då på den här. Och så finns det en annan knapp som heter liksom, vad får vi egentligen ut av all den här trafiken som vi skickar till våra webbsajter? Och där tyckte jag då att man hade jobbat väldigt, väldigt mycket mindre. Och då var jag lite sur där då, som jag sa för typ 8 år sedan. Och det här är inte så typ jättejobbigt om det inte vore för den här grejen. Det här leder då till att våra webbsajter, de är så här läckande hinkar, typ så här, svensk e-handel, genomsnittlig konverteringsgrad typ 3%, det vill säga 97% av besökarna gör inte det du vill att de ska göra, bara jobbigt. Och som jag sa, det är inte så här jättejobbigt om det inte vore för den här asjobbiga grejen, men att det stället som du köper dem där, vi pratade ju tidigare om AdWords, till exempel, du köper mycket på AdWords, ja, vad händer där? Ja, då går ju priserna upp typ 10-20 beroende på vilken bransch det är i, så det blir ju typ inte billigare på AdWords år från år, men som tur var så har vi det här, att det kommer hela tiden så här gratis trafikkällor, det är ju jättebra, till exempel Facebook är gratis tills de börjat ta betalt för det, just det. Men då finns det i alla fall Instagram. Vi jagar liksom hela tiden så här nya ställen, hittar den här billiga gratistrafiken. Men till slut liksom får vi som bita ihop och betala det här priset då. Och då har jag tänkt på det här i termer av en annan, faktiskt en ännu äldre, jag vet inte om han är sur den här gubben eller inte, men han är i alla fall äldre än vad jag är. Han heter John Wanamaker och han sa ju det här berömda citatet: half the money I spend on advertising is wasted. The trouble is I don't know which half. Well, there's a new kid in town. Han heter John Ekman och han säger den här grejen då. You know exactly what you get from each digital advertising dollar spent. The trouble is you can't spend any more without losing more money. Så vad vill jag säga med det här? Jo, att om ni är så här superskickliga marknadsförare och så möter ni alla så här ROI-mål i alla kanaler ni har, så kommer ni liksom komma till den dagen som är typ så här, jag kan faktiskt inte lägga ett enda öre till utan att liksom bli av med mer pengar jag lägger ut. Och vad ska ni göra då? Ja, då måste ni börja jobba på vad som händer på era sajter med den trafiken som kommer dit. Och då föddes den här bebisen som kallas då CRO, Conversion Rate Optimization, för någonstans så här 10 plus år sedan i USA. Och jag hakade på det här då för 8 år sedan, startade Konversionista för 6 år sedan. Och det har hänt massa grejer sedan dess. Vi är ett team nu på 27 personer. Vi har gjort över 500 projekt. Vi har en egen konferens och vi har en utbildning som heter Conversion Manager gånger som vi har över 150, faktiskt 200 personer åt den här. Och sen har vi vår skrytbild, våra jättefina varumärken, bla bla bla, som vi jobbar med. Nu tänkte jag i alla fall prata då idag då om det här som jag kallar för evolutionär webbdesign. Många små vinster som leder till stora resultat. Jag tänkte egentligen från början kalla det någonting annat, men jag kommer till vad det var för någonting. Men nu tänker ni så att vi skulle göra en sån här webbdesign. Vi behöver göra om vår webb. Och då tänker ni så här, ja, vi behöver lite så här modbilder. Så här. Vi tar fram den här bilden till exempel. Så här skulle vi vilja att vår nya webb kändes. Liksom. Så här, man kan nästan höra fågelkvittret, eller hur? Och då använder ni sådana, när ni kollar på den här, ni sitter så här med så här varumärkesfolket och webbyrån och sociala medieexperterna och allt vad det är för något. Så tänker ni, så pratar ni i sån här ordalag. Så här ska det kännas. Det här är känslan som jag vill ska finnas i vår webb. Ja. Och så sen då, när ni har hållit på att tänka hur det ska kännas ett litet tag, då går ni till de här IT-nördarna och så säger ni till dem, så här ska vi skruva in grejerna. Och
Då blir det tyvärr ofta mer sådär. Men det är en annan fråga och den tänker jag inte prata om idag, utan det tar vi nästa gång. Om ett år då kanske. Men i alla fall, jag är ju mer intresserad av den här frågan som heter så här ska det funka. Och då blir det lite grann problemet när man tänker för lite på det här hur det ska funka och för mycket hur det ska kännas. Då är det ju det här er drömbild. Det är det här ni vill att era besökare ska uppleva. Och vet ni vad? Era upplevelser, de känner så här. Och då blir det, liksom, det blir liksom lite grann så här patetiskt då, för att ni är ju liksom i den här drömvärlden och funderar på det perfekta liksom ljuset, medan era kunder de håller på att dra med skittjocka kedjan och det är lerigt och så här. Och då, egentligen så borde inte ni fundera på er nästa sån här visionsbild, utan ni borde fundera på såna här saker. Hur kan vi ha lite så här lättare kedjor? Det kanske finns så här kompositkedjor. Det kan bli lite torka, vi sätter en liten fläkt, vi kan ha några fler som drar det där hjulet. Så det är egentligen då när jag första gången pratade med folk på webbdagen om den här presentationen, så tyckte jag att den skulle heta så här, sug lite mindre. Men det var så här, det var ganska, det passade så dåligt in i ett program, så folk som skulle läsa det var så här, vad ska vi göra med det? Och så här, jag håller med, det var ett dåligt val liksom. Men nu när jag är här, då kan jag säga det liksom, det är ändå så här kul. Ja. Och för att suga lite mindre då måste vi ge oss in i huvudet på folk. Va? Därför att den här killen som heter André Morris, som är en av våra branschkollegor i Tyskland, han sa det här, conversion happens in the brain of the customer, not in Google Analytics. Och vi har pratat så att det gäller att förstå sin kund. Det har vi hört många gånger här under de här två dagarna. Men problemet tycker jag att när man ska förstå sina kunder, det blir massa så här grejer. Så här, vilka medier använder de? Var bor de? Är de så här hundmänniska eller kattmänniska? Kollar de på TV4 eller läser de mera så här Aftonblad? Massa sådana här saker som handlar om hur de köper media. Men det handlar inte liksom om vilka känslor som triggar liksom inuti deras huvud. Och varför det blir så här problematiskt då? Nej, för att vi har ju ofta det här inifrån uttänkandet. Det är så himla svårt att komma ut det där. Och då tänkte jag dra några slides här från början som jag knyckt från en kille som heter Ole Gardner som var på Unbounce. Och han drog de här på vår konferens och jag snodde dem rakt av från honom. Tack, Ole. Och den första bilden då, den handlar då om ett tema som heter Aqua som Disney lanserade. Och då gjorde man det då Disney style och... det var massa där, så här, leksaker och filmer och gud vet vad. Och så hade man en webbsida också. Och där kunde man då registrera ett konto och så kunde man spela och latcha där. Och då skulle man ha ett lösenord. Och så då tittar man så här, hur långa lösenord som användarna skapade på den här sidan. Och då gjorde man ungefär så där långa lösenord. Och då kliar man sig i huvudet och funderar, men vad är problemet här? Liksom? Varför gör de så här aslånga lösenord? Och då, på den här sidan när man skulle skapa lösenord så då är det så här, passwords must contain at least 6 characters. Fattar ni vad som händer där? Det är barn som kommer hit, va? Så de gjorde skrev så här, Mickey, Minnie, Goofy, Pluto, Snow White, Mowgli, Dumbo. Va? För det där är at least 6 characters. Och vi då som vuxna, vi har så jättesvårt då att fatta liksom hur tickar det här i huvudet på en liten unge. Va? Och en annan grej, så... det här, jag tappade bort mina glasögon på kollektivtrafiken i Stockholm, så gick jag till deras hittegodsavdelning. Och då kom man till den här skärmen, en digital upplevelse, och så stod det så här, tryck här för kölapp. Och då kan jag fråga dig till exempel, Magnus, tycker du att det här är oklart? Känns det så här, oj vad mycket val det blev här, nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Den är ganska okej, ja. Men ändå ser det ju egentligen ut så här, tryck på gula fältet på skärmen, står det på den där papperslappen som står under. Så vi då som vet exakt hur de här grejerna funkar, det är helt uppenbart. Men tydligen, massa människor kommer hit och vad ska jag göra här då? Så, ja, då fick de sätta dit den där lappen. Va? Och då tänkte jag nu köra ett litet experiment. Några av er har faktiskt hört mig dra det här förut. Ni får inte spoila då. Så nu ska jag göra en låt här, ja. Och då ska ni gissa vilken låt det är som jag nu knackar. Den går så här. Hörde ni? Var det någon som tog det? Ja, någon va? Nära, inte riktigt. Men det var The Final Countdown i Europe. Och... då när man, den här första gången man gjorde det här experimentet i Stanford 1990... Då trodde man att ungefär 50%, den som var jag i experimentet, trodde att ungefär 50% av er skulle fixa. Så ni skulle liksom klara av det och ni skulle inte fatta det. Men det visade sig i verkligheten att det var ungefär 2% som klarade av det. Men nu ska jag göra den här andra grejen och den går så här. Vilken låter det här? Men det var ju The Final Countdown med Europe en gång till, eller hur? För nu har ni hört det, va? Så nu kan inte ni ohöra att det är The Final Countdown. Det ser man ju Peter. Niklas, jag vet inte om han är kvar. Han är från Peter. Han är tillbaka. Sitter du där och ohör, Niklas?
Det här kallas för The Curse of Knowledge. Det beskrivs i den här boken som heter Made to Stick. Det vill säga att så fort vi har sett någonting och vi förstår hur det fungerar så kan vi inte sluta fatta hur det fungerar. Och det problemet har vi hela tiden när vi tittar på våra egna sidor. Och då måste vi förstå en grej som heter mentala modeller. Och nu tänker ni så här, jag hade ju chansen att lämna det här rummet och nu kommer den här tråkgubben med mentala modeller, så här typ så här, fyra nästan på eftermiddagen. You gotta be kidding. Ja, men det är ganska, det kommer bli rätt kul faktiskt. Ni kommer in på ett nytt hotellrum, till exempel här på Clarion, och så ser ni två stycken såna här kranar på väggen. Det här kan i princip fungera på två sätt. Det kan vara så här, vänster kran varmt, höger kran kallt, eller så kan det vara så här, vänster kran flöde, höger kran temperatur ungefär. Så här, det kan vi lite byta med samma. Och måste ni, genom att tyda det här gränssnittet så måste ni försöka lista ut genom att titta på knapparna hur det är liksom ihopkopplat på baksidan. Och det är det som kallas för en mental modell. Jag har en mental modell av hur den fysiska modellen fungerar i verkligheten. Och då kan man göra så här, ni vet, högst upp till vänster där, det har ni liksom, ser ni, temperaturflöde. Och så där på höger så har ni varmt och kallt och där under vissa, ja. Och det är ganska många grejer som tyvärr ser ut på det här sättet. Och det, då är det inte bra, men sen finns det också det som kallas för downright mindfucks. Liksom. Och det är ju så här då, till exempel med någon sån här liksom ljummen kran där i mitten. Och då undrar ni så här, får man säga mindfuck på en konferens? Och jag kollade på Wikipedia, det finns där. Då tänkte jag så här, att om det finns på Wikipedia, då är det faktiskt okej att säga det. Tack för belysningen. Ja, och vi, det var så här, om man säger det ordet, då tänder vi belysningen. Ja. De varnade mig, nej det gjorde de inte. Ja, och... Här då, kolla, låt oss kolla lite digitala prylar då. Home Run, Telia, det finns i det här hotellet. Om man då inte har någon sån här lösen, då kan man gå till receptionen så får man ett kort. Längst ner sen är två stycken saker, username and password. Och så sen går man till den här sidan, en del av er kanske har varit på den här sidan idag, jag vet inte. Och då ser det ut så här, username, operator, optional password. Så att du, typ så här, du ger mig en lapp med två grejer på och här får du liksom tre saker som du ska fylla i. Mindfuck, okej? Okay? Och när jag drog den här presentationen på webbdagarna i Stockholm, då var det någon som tweetade den här grejen liksom. Den är också kul. Fantastiskt, ja. Och så har vi den här hissen som jag hittade i Tyskland. Då kan man liksom, går de där vänstra knapparna till vänstra hissen och höger till höger, vet inte. Eller så press here står det där nere, så du kan liksom undkomma alla de där grejerna. Och sen har vi de här då, till vänster där har vi så upp och så har vi jätteupp, har vi där till vänster. Och ser ni, om den där högra där, det kan man då ta hissen neråt till receptionen, så ligger på plan 1-ish ungefär så här. Liksom, och du kommer ungefär till receptionen om du trycker på den här knappen lite grann. Så här, va? Eller så kan det hända här, observera våning 00, existerar inte. Eller så, den här tycker jag är helt amazing. Om ni ser, det är svårt att peka, men ni ser på vänster så står det move up, på höger move down, och ner så står det back. Den är helt makalös. Alltså, det är helt grym. Eller den här, välj pump 12-13, du behöver inte välja pump. Nej, okej. Vänta, vad händer här? Det här är digitala gränssnitt. Vi har den här grejen, den har ni säkert varit med om. Man kommer till en dörr och så sitter det två stycken såna här apparater bredvid varandra. Och då, vad händer då? Då står det så här, använd ej denna till att ringa på. Nej, det är klart, man måste förklara det. Eller den här kaffeapparaten. Nu vill jag ha lite te ur den här apparaten. Och då kan man trycka på den här knappen som heter hot water, och då får man den. Som då antingen kan komma ur det vänstra, ska man ställa koppen till hot drinks eller water. Vilken tror ni är det rätta i det här fallet? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag tror att det var water faktiskt, inte hot drinks, utan water, ja, det är i alla fall. Eller så här, jag svär att om jag någon gång så här, slutar jobba på konversionista, då ska jag faktiskt fixa det här problemet på allvar. För att det här är ju bara hemskt alltså, vilken otroligt dålig design på alla de här ställena. Där de har till och med, de har satt den där läbbiga knoppen på den där för att man inte ska använda den. Så, vad vill jag säga med det här? Ni måste vara typ helt ärkebesatta med att förstå hur det funkar i huvudet på era besökare. För alla de här gränssnitten som jag har sett, det betyder bara det att ja, men jag såg det, jag fattade hur det fungerade. Jag trodde att alla andra skulle också fatta hur det fungerade, men så var det inte. Så, let's do a redesign, shall we? Om vi nu pratar om så här, allt det här med redesign som vi ju ofta kan hamna i. Så här, vi människor, vi älskar bara så här, det jag kallar för Big Bang Theory. Det är så här, stora grejer leder till stora, enorma resultat. Vänta, nu tror jag att jag tappade en bild. Ah, jo, men just det. Okej, okay, bra.
Varför gör man då en redesign? Och när jag pratar med folk, så jag håller på så här i webb med 20 år ungefär, jag håller på med det. Och då frågar jag, vi ska göra en redesign. Varför ska ni göra en redesign? Ja, då säger de här grejerna till exempel. Vi ska byta CMS. Vi ska gå till WordPress, till Epi eller tvärtom. Eller något. Ja, vi ska införa responsiv design. Det måste man ha liksom nu för tiden. Vi har många mobila besökare. Vi ska integrera med bakomliggande system för vi måste ha order, logistik och grejer. Vi måste ha flera språk. Vi växer ju ut i världen nu. Vi har en ny varumärkesprofil sen vi gick ihop med de där. Och sen det bara liksom så här, känns så år 2000. Och då, men jag tänker en av de här grejerna som inte står här så här. Vi måste göra det här därför att vi bättre ska uppnå våra affärsmål. Det var ju som ingen av de där grejerna som stod där. Då brukar folk fråga mig så här. Du John, vet du, vi sitter lite grann med budgeten här. Och vi ska ju lansera en ny plattform här i mars. Och då tänkte, nu undrar så här, CFO lite grann. Vilken så här, konverteringsökning ska vi liksom budgetera in då när vi släpper den här nya plattformen här i februari? Och sånt där. Och då brukar jag säga så här. Ja, om ni gör ett projekt som inte drivs av era affärsmål så kommer inverkan på era affärsmål att vara så här roughly give or take. Noll, det vill säga ingenting. Så att om ni gör en sån här redesign, förväntar då att det förväntade resultatet i de allra flesta fall som jag har sett är att om man har tur så blir det flat. Det blir ingen effekt. Men nu har ni kommit upp på en ny nivå så ni kan börja jobba ifrån. Men det stora problemet är att många gör inte det. Och så blir man kvar på den där nivån. Jag såg ett apropå, det var ju lite så här flat design pratar in något UX-spåret. Jag såg ett svenskt företag inom telekom som gick ut med en ganska ny aggressiv redesign av hela sidan och de tappade, vad var det, 67% konverteringar på den nya design. Det är bland det värsta jag sett. Jag tänkte tappa försäljning 67% efter en redesign. Ja. Varför blir det så här? Jo, därför att ni har ju det här stora mixerbordet, va? Och här har ni gjort en massa inställningar på alla med reglagen. Men eftersom ni inte mäter vad som händer på er sajt på det sättet. Ni vet liksom inte vilket reglage som är vilket. Och då gör ni så här, då byter ni ut det mot det där istället. Va? Och nu är det en massa nya så här fabriksinställningar på alla grejer. Och ni har liksom ingen aning vilken fabriksinställning som ju var. Så ni hade typ den här prylen, så där såg er sajt ut. Så här, och ni känner bara, åh gud, vi kan inte ha kvar där. Och då ska vi införa, nu ska vi ha den här istället. Så här ska en webbsida se ut nu för tiden. Först ska en rubrik, och sen ska det stå så här, jag skriver så här. Some inward-looking, boastful text, no human-like life form could ever be arm-twisted into actually reading. Och sen ska man ha sån här spökknapp där som ju konverterar sämre än knappar som inte är spökknappar. Men det är en annan fråga. Och då, och så har ni är alltså där nere. Och så ska ni liksom dit upp till We Are Truly Awesome. Och då blir det lite grann så här, ni vet, har ni varit här någon gång? Så här, jo, alltså målet var där, men sista minuten fick vi liksom dra ner scope och fixa. Och då kommer ni typ dit och så här. Det är det vanliga liksom, på slutet för man som drar ner projektet. Men vi tar igen det sen. Vi ska bara måste få ut en sån här första liksom proof of concept-grej. Va? Och så då börjar ni med ett litet gap där mellan vad ni tänkte vara och vad det skulle vara. Men det tar vi igen snabbt. Problemet är ju sen att då, verkligheten den går ju då på det här sättet. Och så alla de sakerna som ni tänkte göra. Så här, Mia på utvecklings, vår produkt, hon slutade. Och så Jesper på, han också och slutade. Och sen fick vi det så budget cut. Ja, ni vet så här. Och så blir man liksom kvar på den där kurvan då istället. Och sen så ökar liksom gapet på det här. Och det här är det som jag kallar för the endless walk in the valley of suck. Och då blir då problemet när ni har gjort på det här sättet så kommer ni till den här punkten. The horror. We need a redesign again. Jesus. Okej, okay, 3 år senare var det för någonting. Ja. Och så det man måste för att liksom komma bort från den här situationen så måste man få som så här anonym alkoholist så måste man erkänna så här we got a problem. Okej, okay, jag är alkoholist liksom. Och jag tar det här knarket som heter så här redesign. Så vi måste fatta då att okej, vi är beroende av redesign. Hur kan vi vara öppna med att vi jobbar på det här sättet och hitta något annat sätt? Och jag kallar det för evolutionär webbdesign och testning då. Och här kommer den här sliden då, som jag trodde jag skulle ha förut. Rory Sutherland, jag lyssnade på honom i London. Han var på den tiden head of direct marketing på Ogilvy. Och han säger så här. Every company should have a director of details with unlimited influence and almost no budget. Och han säger att små saker man gör kan få enorma inverkningar. Och stora saker som vi gör kan bara flyga helt förbi obemärkt. Om ni vill se, den heter Sweat the Small Stuff. Det är ett TED-talk som är jättebra om ni vill kolla på det. Jag tänkte visa ett par grejer som vi har gjort bara för att visa på så här konkreta exempel hur man kan tänka. Det här är case på Skandia barnförsäkring som vi har gjort. Jag vill bara disclaimer så här, vi gjorde det här för ett par år sedan och det här har nu köpts upp av ett annat företag. Så jag vill bara Skandia börja tycka så att vi skulle ta bort det här caset. Nu hade jag i den här presentationen så jag kommer att köra det.
Det vi gjorde i alla fall om deras barnförsäkring som var en så här produktsida plus typ så här 7-6 stycken såna tecknings där användaren dog så här. Det kom ut, gick in massa, ingen kom ut för det var jättejobbigt. Och då gjorde vi om det och då blev det så här, ser deras nya design ut. Och då när vi skulle göra den nya, när vi skulle göra det här nya, då var vi i det här som heter designmanuals limbo. Har ni varit där någon gång? Ni vet så här, vi har den här, och den är på gång liksom, den har inte kommit ännu så här. Och så ska vi ut med den nya grejen, men vi kan ju som inte göra för det gamla, för det vet vi, och så vet vi inte vad det nya ska bli, och så sitter man där. Och det vanliga beslutet som man tar då, om man liksom inte vill få sparken, som man ju liksom inte vill i stora företag, det är ju typ att man inte gör ett skit, eller hur? Och så sitter man bara och väntar på designmanualen. Och det som vi gjorde då, ja, men vi typ så här gissade, typ så här, det kanske blir något mer åt det här moderna hållet liksom. Och ni säger på de där två, va? Eller de där är inte så jättelika, inte jättelika. Men då, det vi gjorde i alla fall med det här, det var att när vi lanserade det här, för det fanns också en idé om det här. Vet ni, hur ofta brukar ni shoppa runt så här, jag tänkte att jag ska kolla lite försäkring, jag kollar lite så här livförsäkring, lite pensionsförsäkring, lite barnförsäkring så här på fredag eftermiddag. Typ aldrig, eller hur? Utan det säger jag får ett barn, jag ska skaffa en barnförsäkring. Så man är inne i den upplevelsen. Och 3 år senare så ska man skaffa en livförsäkring. Då är man inne i en annan upplevelse. Så det här att det ser olika ut mellan de olika upplevelserna på Skandia, det spelar faktiskt inte särskilt stor roll. Så därför var vi helt safe med att liksom det går att ha en upplevelse här som inte ser ut som de andra upplevelserna. Och vi höjde ju försäljningen med det projektet med 250% i den kanalen. Så det vi gjorde, det var att jag skulle haft en sån här summary slide. Fel. Det var så här. Åh nej, vi följde inte designmanualen. Spelar någon roll? Nej. De kom i fel ordning. Vi går tillbaka. Case, Spotify Premium, nästa case. Och då gjorde vi på det här sättet. Och det här tycker jag är lite så här. Ni vet hon som pratade om thick data? Det tyckte jag lyssnade. Jag spetsade med öronen jättemycket. Jag tyckte det var väldigt intressant. För det som vi ser i många projekt är just den här kombinationen av olika datakällor som ger olika saker. Kvantitativa data och kvalitativa data som hon pratade om. Jag tyckte det var väldigt intressant. För vi hade fått en insikt här. När vi jobbade med den här betalningssidan på Spotify Premium på den amerikanska marknaden. Och då märkte vi då i Google Analytics så såg vi att bounce rate på den här sidan, det vill säga hur många som gick iväg från sidan, var väldigt högt. Okej. Vill vi ta reda på varför? Då gjorde vi en sån här exit poll på den där. Och det vanligaste svaret det var I don't want to leave my credit card details for something that is free. Egentligen pretty basic, men vi fick svaret från användarna. Vad gjorde vi då för någonting? Ja, då gjorde vi ett test med 3 olika copytexter som hanterade, vi la in den här blåa rutan där, som hanterade de här invändningarna från olika. Och så gjorde vi ett test, ett ABCD-test på det här. Och på den sista kvittosidan så var de 2 versionerna i mitten hade en signifikant ökad försäljning för Spotify. Vi får inte säga hur mycket. Det var bra pengar för Spotify. Och vad vill jag komma med det här då? Jo, men de skulle ju göra om det här. Alltså precis samtidigt som vi höll på med det här så var man i ett redesignprojekt att göra om hela den här sidan, hela den här upplevelsen. Och då är det så här, ursäkta konversionister, vi vill inte lägga några pengar på att ni ska jobba med grejer som vi ändå ska göra om. Jo, men vänta nu så här, kommer den här frågan om att ni måste ha kreditkortet, kommer den att försvinna sen magiskt? Nej, den kommer ju vara kvar. Så ni måste fortfarande, oavsett hur det kommer se ut det sättet, så måste ni hantera på något sätt den här frågan. Och genom att göra på det här sättet så får ni ytterligare insikter i hur ni ska förklara det här för era kunder. Så även om designen blev annorlunda så måste principerna leva vidare. Och det tog vi reda på vilka principer som fungerade bäst genom det här testet. Så åh nej, vi skulle ju ändå bygga om. Kastar vi bort våra pengar? Nej, det gjorde vi faktiskt inte. Och slutligen så har jag ett litet kort case här som handlar om White Away. Vi jobbar inte med dem. Jag bara såg en grej som de gjorde som jag tyckte var så briljant. Så jag tänkte, jag måste bara prata om det för att visa andra hur det här funkar. För jag tror att de har verkligen, de har använt den här typen av insikter för att göra så här otroligt bra, en otroligt bra grej. Det funkar på det här sättet. Ja, min diskmaskin gick sönder. Så då sökte jag på det. Jag skulle ha en sån här mile för de ska tydligen hålla längre. Så då, jag vill inte att det ska gå sönder längre. Ja, så fick jag en sån här mile diskmaskin och så kommer jag till den sidan och så tittar jag lite grann på den. Och sen gör jag då en grej här att jag försöker kopiera det här produktnamnet. Och vad händer där? Då kommer det upp så här, vi erbjuder prisgaranti. Ring till oss på det här telefonnumret. Förstår ni vad som händer där? Det som de har gjort, jag har inte pratat med dem, jag har ingen aning. Nu gissar jag bara. Jag gissar att de har suttit och tittat på sådana här screen
screen session, typ Hotjar och sådär. Kolla på så här session recording. Och så har de suttit och tittat vad användarna gör. Och så har de sett, kolla, det är massa användare som sitter och så här markerar det produktnumret. Varför gör de det? Jo, för de tänker klippa ur det och gå till Price Runner eller till Prisjakt. Det är det de kommer göra. Och i exakt det ögonblicket, när de har upptäckt att det beteendet finns som kunder, då tänker de så här, vad är det bästa som vi kan göra i det här ögonblicket när folk är på väg att lämna oss och gå till Price Runner? Vi visar prisgarantigrejen. Det här är ju brilliant. Jag tycker det är så fantastiskt. För det är så otroligt långt bort från det här stora, häftiga upplevelse redesign-grejen. Det här är verkligen nitty-gritty. Det vore väldigt kul. Om det är något som känner någon på Whiteway, så be dem ringa till mig. Jag tycker det var jättekul. Det är fantastiskt. Så för att inte åka ner i det här enorma svarta hålet av ändlösa så här redesigns, så är det då tre saker som ni ska göra. För det första, ni suger, erkänn det. Två, var besatta med att förstå era kunder. Tre, sug inte mer än ni behöver med evolutionär webbdesign och always be testing. Jag märkte att jag skrev tre här för att jag ville bara göra sista lite så här mindfuck här på slutet, så det var faktiskt intentional att det stod tre där. Slidesen ligger på den här URL:en, commercialista.se, vd2016, om ni vill ha det här packet. Jag har faktiskt, det beror på Katarina hur du känner med tiden så här, jag gjorde ett par bonus slides på slutet som jag typ inte hann dra i Stockholm. Det är två minuter. Ja, det är en enda grej, och det är John Ekmans nollvision för felmeddelanden. Så jag utmanar er. Var den första som antar den utmaningen, kom tillbaka och säger till mig och säger så här, vi har gjort det. Och jag ska visa hur det funkar. Har ni varit tvungna att välja storlek någon gång? Har det hänt det? Ja. Så här, du ska klicka på den där och så står du måste välja storlek. Eller vi tar den här saken. Du klickar, välj storlek. Du måste välja en storlek. Gillar ni så här måsten? Brukar ni komma hem så här, älskling, jag hade ett ledningsgruppsmöte idag. Jag fick så mycket nya måsten. Det känns så himla skönt alltså. Ja. Och om vi kollar på den här då står det så här, du måste välja storlek. Ja. Och så tittar på den där, du måste välja en storlek för den också. Här är femte exemplet. Det ser ut så här. Ja, där kommer det. Välj storlek. Lägg i varukorgen. Vad gjorde de? Jo, de märkte det så att folk gjorde på det här sättet. Och istället för att säga att de gjorde fel, då sa de så här, ja men de har inte fattat att man måste välja storlek. Då låtsas vi bara att det är här man gör det. Så här. Varför vill vi liksom påpeka att de gjorde fel? De visste inte ens om att de hade behövt trycka på den. Så då säger vi till dem som gjorde det att ja, det är här man väljer storlek. Så alla, tänk som att om man tänker på det här sättet, då borde man kunna ta bort alla felmeddelanden på en sajt. Det går inte att göra fel. Hur man än gör så gör man rätt. Så ta en så här challenge. Den första som har den där sajten, kom tillbaka till mig och så gör vi något så jättebra seminarium, bloggpost, som vi är världsberömda, vad vet jag. Nu har jag pratat nog och ni vill komma hem. Man kanske ska få en öl efteråt eller någonting. Tack så hemskt mycket för att ni orkar stanna kvar och lyssna. Tack så hemskt mycket, John. Jag tänkte, kan du gå på stan utan att samla på dig sådana här användare? Nej. Hissknappar och inte surfa heller. Utan. Nej. En vanlig så här middagsdiskussion, det är ju så här, först är jag pratar lite grann så här. Och så säger min fru så här, John, kan vi bara äta? Liksom? Jag förstår att du håller på med det där på jobbet, men liksom bara, nu, jag har ju lagat mat och den är varm. Liksom. Kan du bara släppa det? Ja. Och då gör du? Ja, då försöker jag. Ja, okej, jag hör vad du säger. Ja. Du hänger kvar och svarar lite på frågor efter. Jag är lite diskret klädd så här. Ni får leta efter mig. De hittar dig där ute. Tack så hemskt mycket, John. Så mycket. Varsågod.